Sådär, då ska vi derivera några funktioner och i A uppgiften så ska jag derivera x genom 2. x genom 2 då, det kan jag skriva om på följande sätt. Jag kan skriva det som liksom y är lika med en halv multiplicerat med x. För då kanske jag ser lite lättare hur jag ska derivera den här då. Så här har jag någon konstant multiplicerat med variabeln x och derivatan på x det är ju 1. Så y-prim här i vår a-uppgift det är bara detsamma som en halv då. Så y-prim är en halv.